people in the crowd, but I only see your face in all the lights. And as the bass keep pounding on me, baby, I really wanna make you mine. God morgon, det är måndag den 1 november. Halloween är över, which sucks, men det var en bra månad, det hade skitkul. Och nu känns det som att, inte julen, men det börjar creep up on att man kan börja fira jul. Vi sitter i bilen, jag väntar på Douglas som ska köra. Barnen sitter där bak. Och vi ska in till stan, jag ska jobba, det är Douglas egen kväll så han ska ut till landet. Men jag tänkte att ni ska bara få hänga med vad vi gör, vi är lite... Eller, vi har mycket jobb planerat och mycket kul, så nu hänger vi på det helt enkelt. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. Then while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Good morning. Let me give you a Christmas. A moment will fill with love and joy. Oh, just it. Nu blev det för sent så här, just det. Jag skulle på Halloween-kramat från Lindhäkt. På Halloween är över, jag har inte tänkt. Vi fortsätter. Så gulliga. Making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk. Whoa. We can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. Vi är i poddstudion och håller på att bestämma vad vi ska podda om. Jag poddade ju med Flippa förra veckan. Jag kan lägga in den här. Den var väldigt rolig. Did you listen to it? Not all the way. The ending's the best. Yeah, I know. But personal. That was... Yeah, that's okay. That's okay. All right, men vi ska podda helt enkelt. What should we pod about? Life. Life. Vad som har hänt senaste veckorna. Yep. Din EP. Yep. Live podd. Hey y'all. Happy November. Hey. No shave November. Is it? Yeah, I don't know. I mean, nah, I'm not me. I would say we were good together. I would say we had fun. But our trails would never run for. Vi har repat hela eftermiddagen och jag ska dra och hämta Atticus från förskolan. Och Sigrid och Pebble och Pig ska vidare och planera lite merch och mer saker till livepodden. Vad gör ni kiddos? What's wrong? Pebble! Do you guys want a snack? Also. Vill du ha en snack? Okej. Okay. Oh, Pig has goldfish! Flavor of a memory.
whenever all the stars. What is it with all your hair? With a pebble. Vi håller på att planera merch, se vad vi ska göra. Vi försöker hitta någon som gör dem i Stockholm på plats med ekologiska tyg och så att vi inte känner att man gör någonting som blir helt fel. Så om vi ska göra det vill vi göra det rätt. Och vi tänker att merchsläppen kommer vara väldigt exklusiv. Vi kommer inte göra så många. Så det blir spännande. Så just nu försöker vi fokusera här. Medan barnen klättrar överallt. Hi! You eating goldfish? Oh, you pooped? Okay, I'll fix. Hey. Yeah. My jacket. Oh. My jacket. How the hangs. Thank you for bringing it to me. Pigs. Yeah. No. Oh, you can borrow it later. It's jacket. Oh, no, I'm asking if you can borrow it. No, I want the bin. Oh, that one's bin. Okay, put it up. Spin. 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 I'm gonna have you pick it. Okay. Mama, a bacon. Yeah, a bacon. Where? Where? Where should go? You can fall down. Oh no! Did you fall asleep? Father fell asleep. Okay, 1, 2, 3. Just nu står jag med barnen i en park som är helt tom, vilket känns lite spooky. Eller mysigt, så jag vet inte vilken. Jag kommer välja att tycka att det är mysigt eller spooky. Men där tänkte jag fråga, vad är, alltså säger man kostym, eller vad är rutin i Sverige? Att nu när det har blivit mörkare och vi ställt om klockorna och så, kan man fortfarande, alltså klockan är bara 5, kan man fortfarande, går folk fortfarande till lekparken med barnen? För nu känns det inte så. Men typ 5, jag fattar att det har med ljuset att göra, men 5 på våren. Vad säger du? Really high up? Men 5 på sommaren eller våren så är absolut. Ja, den lekparken är helt fulla. Ja, nu fattar jag min poäng. Vad brukar man göra? Stannar man hemma med barnen eller går man till lekparken nu när det är mörkt? För jag tycker det är lite härligt. Det är lite coolt att man är helt själv också. Ja. More high? Okej, okay, 1, 2, 3. Åh, hold on! Samtidigt som jag vill tycka att det här är jättemysigt så tycker jag ändå att det är lite läskigt. Som kvinna och vara liksom i en park i mörkret, även om klockan inte är mycket, så känns det liksom lite så här fel i kroppen ibland. Men ja, vi drar snart. Ni fattar vad jag menar. Oh baby god, you're having fun. You're having fun. Okay, go. Hey, I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. Det är så tråkigt, det känns som att jag har blivit så otroligt orolig och rädd för saker. Vilket är synd, så då känns det lite så här. Man läser så hemska grejer och det känns lite så här, the bad guys are winning. Men när man blir så nervös, typ nu ser jag någon och bara. Men ja, jag försöker se det bästa och det positiva och se så här, åh, vi har lekparken till oss själva och det är mörkt och härligt. Men det känns lite pirrigt. Kolla! Oh, the cookies are there! Pebble sover i vagnen. Jag har släppt av Ericus på förskolan. Och nu ska jag in på en intervju och en photoshop tror jag. För ett
tidning som heter Motherhood, men på ett ställe där jag ska bli medlem faktiskt, som heter LAM. Och det är ascoolt, jag kan lägga informationen här. Så jag tänkte jag kan visa dig hur dig, er, hur kontoret ser ut, så kan ni få hänga med på min app. Här är ett av kontorsrummen. Per Boll låg och sov på marken här, hon är vaknat. Här ska jag bli intervjuad. Där borta är köket jag kan visa er sen. Och lite coworking space. Samtalsrum. Nu får du berätta om boken. Nej men gud. Eller är det hemligt? Nej. Nej? Det är ju inte alls. Ja, men berätta. Men vi släpper en vegetarisk kokbok. Kul. Bowls Bibeln. Bowls Bibeln. The Bowls Bible. Ah, Bibeln, nu fattar jag. Med 50 vegetariska recept. Kul. Allt från frukost, snacks, toppings. Oh my god, du och din syra. Mm. Nice. Exakt, food geeks. Food geeks. Ja. Very cool, och du hjälper. I've been dreaming about you. Every night I see your clearest day. It's just something about the way you make me feel. Cause I can't concentrate anytime you're beside me. Här är en av meditationsrummen. De har tre olika. I can barely breathe. Hey, I've been thinking about you. All the words that I'm gonna say the next time that I see a pretty face, cause I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe. Nu är intervjun klar och jag är inne på suite och ska hitta lite inspo inför nästa lägenhet. Så ska vi se vad jag gillar. Den här lampan tycker jag är assnygg om vi skulle ha i köket. Den här mattan tycker jag är jättefin också. Och den här. Sen kommer jag zooma in på den här. Den är assnygg. Alla sitter ihop tillsammans. Som en spindel som är fastig. How would be up waiting for you if you had to leave? How would wait a lifetime if you were at sea? I just wanna say. Nu är vi hemma. Jag har varit hemma i några timmar. Vi har käkat middag. Jag hade faktiskt en körlektion. För att jag ska ta svensk körkort. Very exciting. Och nu ska vi bara, klockan är nästan 8. Så det är lite kvällsrutin. Och få barnen redan på sängen. Barnen har äntligen somnat. Jag har börjat sätta på, alltså de brukar somna till tv. Vilket inte är så här superbra. Vi är inte superstolt över. Right? Ja. Men. Vi har börjat testa en, om vi bara söker på YouTube, typ Toddler Bedtime Stories. Och så är det en, jag kan klippa vad den heter, men en som bara säger you're so sleepy och pratar så sakta. Anyway, att jag somnade så till den. Pebble tog lite längre tid, men hon har somnat. Nu så tar jag ett glas vin, bara för att det är lite trevligt och skönt. Och så håller jag på och pluggar till min teori för körkortet. Så nu börjar jag gå all in för att få det här gjort och jag är så taggad och kommer vara så stolt när jag får mitt körkort. That's the plan och sen så tänkte jag bara förbereda för imorgon, packa ihop en väska och typ avsluta vloggen. Men jag tänker att ni kan hänga med när jag bara packar ihop min väska för barnen för dagen imorgon och bara förbereder inför att jag ska gå och lägga mig och kolla på lite Gilmore Girls. Alright, då kör vi. Jag har wipes. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 blöjor till Pebble. You never know. Och sen 1, 2, 3 blöjor till Atticus för när man hämtar dem från förskolan. Because you never know vad man har planerat. Om man hittar vad man vill. Kul om man inte ska gå hem direkt. You never know. Extra kläder. Jag brukar bara packa pyjamas eller vad som. Ifall att barnen... Oj. Här var redan smutsigt, jo. Ifall att barnen har en accident så har man extra kläder
med sig. Men förhoppningsvis så händer inte det. Så det kan vara lika gärna bara pyjamas eller bara mjukiskläder, vad som. 1, 2, 3 nappar. Så har vi ersättning, men jag måste fylla på den till Bebo. Alright, då var mommy bag klar. Check. Sen så har jag packat min handväska här. Check. Med typ headphones, plånbok. En sovöverväska för att jag ska sova över på hotell imorgon. För att det är min natt själv, vilket är onsdagar. Så ska jag göra en plaska till Pebble innan jag jobbar. We were more than friends. Boys don't cry. Boys don't cry. Godnatt. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Vi ses nästa.